Browns böcker i Eskilna. Och tema är ju på ett vis en kritik av kirken och Vatikanen. Och det handlar ju om kirkens makt på sätt och vis. Och då kommer jag till att tänka på ett intervju du har gett i en samtalebok som kom för någon månad sedan där du egentligen går ganska hårt ut mot Gud. Nej, det är inte Guds fel. Eftersom jag inte tror på honom så kan jag inte gärna angripa honom. Men det var anledningen att jag gjorde den intervjun var att det var aktuellt med, tydligen så är det så att det finns vissa religiösa friskolor som får statsstöd här i landet. Jag är principiellt emot att våra skolpengar ska gå till friskolor överhuvudtaget. Och till, ofta så är det ju multinationella företag som är skrivna i skatteparadis som kammar hem stora förtjänster och lockar barnen med fina luncher eller datorer och sånt där. Jag tycker att alla våra skolpengar ska användas till att göra den svenska skolan så bra som möjligt. Men jag är också speciellt emot givetvis religiösa friskolor, för eftersom jag anser att religionsfrihet är något väldigt viktigt, så tycker jag att alla ska ha chansen att välja. Och då tycker jag att barn som växer upp i ett religiöst hem där de får veta att jorden bara är 6000 år gammal, de ska få chansen att veta att det finns ett alternativ också. Så att de ska inte gå till skolan och få höra samma sak. Men vad triggade igång din intresse för detta? Eller för religionen i det hela? Jag har ju i stort sett skitit i religionen ganska mycket hela livet. Men efter 9-11, när jag befann mig i Kanada då, så fick jag se världens mäktigaste man stå framför tv-kamerorna och påstå att han var placerad på sin post av Gud. Och då, för det första, först tvivlar man ju på Guds omdöme i så fall. Om man tror på honom. Så antingen finns Gud och du är en idiot, eller också finns han inte och den här karen ljuger. Så att jag gav mig ju till att läsa Bibeln fullständigt och Koranen fullständigt också. Och då förstår jag ju att det är ju ganska bizarra böcker. Och varken Koranen eller Bibeln ger någon annan anledning att tillbe Gud än skräck. Skräck för att döda det omedelbart eller brinna i helvetet för evigt. Det är väldigt lite kärlek i de där böckerna. Vill du ha kärlek så ska du nog gå till Shakespeare till exempel. Eller vill du ha ett gott föredöme så ska du gå till Bamse. För mig var det obegripligt att folk valde de här systemen av tro. Men det är ju så att oftast så väljer inte folk, utan oftast så är de ju... Så får de ju. Det är väldigt få talibaner i Salt Lake City och det är väldigt få mormoner i Kabul, va? Så man kan ju säga att det är ett kulturellt fenomen och det är väldigt svårt att överge sina föräldrars kultur. Men har du aldrig funderat på om det finns något där? Har du aldrig haft en liten sån tanke om att kanske det finns en gud? Eller har du, i din uppväxt eller vad som helst? Jag vill inte reducera livets mysterium till något så futtigt. Vad menar du med det? Jag menar att det är en för enkel förklaring. Vi kan inte förstå alltihopa. Det finns inte en chans. Jag tror inte ens att vi har hjärnkapaciteten att begripa alltihopa. Men vi kan försöka förstå så mycket som möjligt. Men att ge upp försöken att förstå och köpa en färdig förpackning som kanske uppfanns för 3000 år sedan. Det tycker jag inte är bra.